Sirius tillbaka och är plötsligt storfavoriter till att ta hem den här matchen. Stensson. Abu Ali. Åh, vilket mål! Va? Boom, boom bara! Abu Ali. 2-1 Sirius. Och där kom målet. Många nickbenägna spelare. Det blir variant. Det blir Karlsson med höger. Det ska ju inte få hända egentligen, att det ska få komma hela vägen fram till Karlsson. Hans avslut, jättefint.